Den svenske reality-profilen Bettina Buchanan ble kjent her til lands da hun var med på Paradise Hotel i 2019. Nå har hun jo flyttet til Norge, og rettere sagt inn i leiligheten til en annen energibombe av en dame. Hun heter Maria og skal være med på Paradise Hotel til høsten. Vi drømmer å besøke den for å se hvor sjukt det her må være. Hallo! Velkommen til oss! Two girls, one cat. One crazy cat. Hvordan i alle dager kjenner dere hverandre? Oi, oi, denne reality-bublen. Det blir love at first sight. Vis oss litt rundt, da. Her er stuen. Og så har du liksom spisestuen. Musikkrommet. Du har vært med i Idol, Maria. Vil du fortsette å synge? Yeah! Jeg vil fortsette å synge. The way. And I Vi må videre. Bade. Her inne står vi nakne, Maria. Her er døra alltid oppe, mye på grunn av katten. Om jeg stenger døren da, du kommer tusendrekt. Ja. Og bare... Men hva hvis dere må bæsje da? Da er døra åpen da nå. Du vet han hoppet i en gang og jeg fikk dra opp på honom. Den katten er nesten litt suicide av og til. Nei, det er ingen. Hva har dere i kjøleskapet? Oi, det har vi jævlig mye. Vi gillar mat om å si sånn. Vi er glad i mat, vi er glad i god mat, sunn mat. Mm. Ja, ja. My decisions are not always right, but they are always interesting. Ikke gjør det som er rett å gjøre, gjør det som er gøy å gjøre. Knulla på TV, jeg som jeg knulla på TV, gammel. Cash date, Idol, Paradise Hotel. Ja. Er Maria litt pekått? Gumman gillar uppmärksamhet, men det gör vi alla. Jag och någon har varit med i tusen program också. Men det är liksom inte bara vi gillar uppmärksamhet. TV gillar oss. Vi har inte något bättre med värme. Stopp! Jag var så... Jag släppte här nu. Sorry, jag var så kockig. Jag menade inte sådär. Kan du inte visa oss where the magic happens? Oh! Det ska vi se. Så du har bara en säng? Det är en säng och mycket kärlighet. Ja. Så vad är regeln när en av er hamnar i gutthem? Den soffan har sett jävligt mycket för att säga det sant. Det här är den. Den är lite fläckigt och sånt. Nej! Ja, ja, ja. Det är plats för många fler. Ja, både en och två gutter här alltså. Ja. Alltså här står till med glidemiddel framme, liksom klar för bruk. Men du måste kanske gömma undan ett par ting när hon skulle flytta in. Ja, typ sexleksaker då. Det är liksom, men de är gott igen. Bettina vet inte hur de är. Nej, lägger man kan du snälla visa dina sexleksaker för mig. Nå. Det är flau faktiskt. You have succeeded. Oh, det låter ju som att vi har ett väldigt sexuellt kollektiv. En sak som vi båda gillar väldigt mycket, det är pink. Så det är sån alltid pluspoäng i boken hvis man liksom går ner på jenta först. I 2020 är året där jenta är mer sexuella än guttarna, tror jag. Nu har vi bara snackat om sex. Allt. Det är bara ett knullkollektiv. Nej, nej, nej. Selv om vi snackar mycket och är utadvente och sånt, snackar vi oss om seriösa grejer. De bästa tingene i livet ska man vara god på. Exakt. Och det är jag god på. Det är sex, matlagning och mat.